Jag ställer en plåtsax. Klippa kaplandella när du ska klippa inte så stora saker. En kartong i kartongen. Intressant. MSV. Expondo.de. Som jag köpte den från. Polsk. Det är vad Tyskland gör. Men Expondo är från Polen. Tydligen. Ja. Börja med handtag. Handtag, famtag, klapp eller kyss. Kommer ni ihåg det? Jag plockar ut allting ur kartongen först så kan vi gå igenom det. Så vad gav jag för den här då? Jag gav 1000 kronor. 1000 kronor. Nej, vänta. Nu ljuger jag för dig. Det var den första jag tittade på kostade 1000. Den här gav jag 1200 för. För att den första modellen jag tittade på hade 120 eller 130 mm klippbredd. Den här har 200. Och den var bara typ 200-300 kronor dyrare. Så den här har 200 mm klippbredd. Det är ju än så länge så verkar det ju väldigt gediget. Jag menar det är ju handtaget här har ju 3 mm godtjocklek. Och hela saxen är ju inoljad. Jag känner hur kladdiga de här bultarna är. Det är kladdigt på med handskarna. Vad bra fjäder på honom. Han fjädrar verkligen tillbaka. Det här var ju intressant. Så vad är det här då? Här har vi alltså en sån här stopp. Som håller nere plåten när du klipper. Och de gängerna har ju skulle behöva rengöras tror jag. Det gick inte lätt inte. Det är ungefär som att den är krokig.
gängade stången. Den ska jag alltså hålla emot plåten. Vi sätter plåten så här, va, så att den inte, ska fjädra upp när du klipper. Och sen har vi då tydliga för att skruva upp handtagen. Förmodar jag. Ja. Ah. Den går alltså inuti. Smart. En kraftig grej också. Och plattan är gängad. Plus att du har mutter på bultarna. Nu vrider upp den här lite grann. Så va. Nej, det gillar jag. Det här gillar jag. Det gör att den blir väldigt stark. När du håller högt upp och vrider den så. Du får styrka i den. Så det är bara. Det här gillar jag. Och sen har du då. Mutter och brickar på baksidan. Så att den. Så även om. Även om du skulle tappa bort, om muttern skulle lossna och den skulle gänga av sig från bulten. Så är bulten fortfarande gängad i mittenstycket här. Smidigt. När jag upptäckte. Jag ska vrida ner den här igen. Jag upptäckte faktiskt en sak här på andra sidan. Jag vänder på den. Ingen av de här är lösa. Det är alltså två muttrar. Så att du låser dem. Så de inte kan gänga upp sig. Och alla är lösa. Oh, den har. Vad är det? Vad är det för något? Ja. Det har hål här så du kan klippa rundstång. Med den också. Så. Och så var det. Jag vet inte riktigt var jag ska sätta den. Om jag bara gör en fäste i den och har den i skruvstycket. Det får jag se. Bara en liten kortis. Tack för att ni tittade. Hej då.